Ja, vi ska fortsätta temat som vi har haft den här veckan. Vi har döpt det till vår älskade och hatade kropp. Och det har handlat om våra kroppar som vi också försöker älska. Men många gånger så hatar kvinnor sina kroppar, inte minst kvinnor. Och den smala kvinnokroppen har ju varit ett ideal i decennium. Och nu växer en motrörelse. Ni ser bilderna här. Kvinnor som har fått nog och som lägger ut på nätet en rörelse som har fått namnet kroppspositivism. Och vi hade två representanter här igår. Men vi ska titta lite grann på den här världen där de här idealen föds och där det har blivit extremt. På 50-talet så var storleken på catwalken 38. Idag är det storlek 32, vilket är oerhört litet. Och det här blir bara värre och värre. Och en person som ni nu ska få möta, det är Agnes Hedengård som har varit modell i många år och fick till slut höra att hon var för tjock för att få vara modell. Och då blev hon förbannad och la ut ett klipp på Facebook. Vi ska titta på det. Det har fått väldigt många följare. Hon valde att klä av sig och visa hur hon ser ut och visa på en modell som får höra att hon är för tjock. Jag har bjudit in Agnes till min studio och hon ska nu visa hur hon stod och pratade framför spegeln och det här har väckt sån uppmärksamhet både i Sverige och utomlands. Hej, mitt namn är Agnes Hedengård och jag har jobbat som modell i 5 år. Jag får inte längre några jobb för att agenturer tycker att min midja är för bred och att min rumpa är för stor. Ja, Agnes ville demonstrera det här och det är ju helt horribelt att man kan rata en kropp som ser ut som Agnes och säga att hon är för tjock. Jag har bjudit hit Madeleine Litander som är ägare till en modellagentur som heter Maddy. Och, ja, jag kan bara fråga hur du reagerar på det här. Ja, men det är hemskt. Men jag är inte förvånad. Nej. För det är så här det ser ut. Det är så här det ser ut. För vem som helst skulle ju säga att Agnes är en väldigt smal person. Ja. Men de har alltså bedömt det här som är för stor. Ja. Och det här drabbar ju väldigt många unga kvinnor. Mm. Hur gör du då på din modellagentur? Men dels så har vi jag har gått ner till väldigt få modeller. Jag måste lära känna dem. Det finns modeller som är naturligt smala. Men de måste också veta att de tar hand om sig. För att väldigt många äter för dåligt. Ja, äter för dåligt. Och det går inte att och luras när man pratar med dem. Men det är för smalt. Det är bara dumt. Och storlek 32 finns ju knappt att få tag på ute i butikerna. Utan det är en specialsyr. Så varför är det här? Varför blir det så här trots en sån här debatt? Designerna vill ha modeller som ser ut som galgar på catwalken. Och det går inte för vi människor. Vi är inte galgar. Man kan inte se ut som kroppen. Man har en 14-årig kropp när man är 19 år. Det säger sig självt. Mm. Nu ser man ju att flera stora kedjor som H&M och andra försöker gå ut och ta fram modeller som är väldigt kurviga och så vidare. Mm. Och som till och med har blivit, en av de här har blivit världsberömd för att hon ser ut som hon gör. Men ingenting av det här verkar smitta av sig på catwalken där man visar modeller. Men jag tror att man väljer att lyfta fram många av de här lite kurviga modellerna och så någonting positivt och bra. Men sen så finns det också motsatta modellerna inom, du ska inte säga det, men inom samma kedja som lyfter fram de kurviga modellerna har också för smala modeller. Mm. Vi har ju ringt runt väldigt mycket och försökt få olika representanter från agentur att komma hit. Mm. Du var den enda som gjorde det. Mm. Och du har också mött på väldigt stort motstånd när du har försökt ta upp den här frågan. Vad är det de säger? Men de vill inte diskutera alls. De vill inte bara diskutera den här frågan? Nej, för de säger att de har bara modeller storlek 36. Och sen så... Ja. Och där stannar det. Ja.
Välkommen hit, Agnes, som har klätt på sig igen. Ja. Du måste berätta hur det här går till när du får höra det här och vad som händer med dig när du får sånt här besked. Om jag börjar med att fråga dig, hur länge har du varit modell? Jag har varit modell i 5 år. Och hur gammal är du? Jag är 20 år. 20 år. Mm. Så du började väldigt tidigt, 15 år gammal. Ja, precis. Och var du då så där supersmal då när du var 15? När jag började så var jag väldigt, väldigt smal. Mm. Då hade jag inte kommit in i puberteten riktigt än. Så att jag var väldigt så här, ja, men platt överallt, så att säga. Och det gillade modellagenturerna? Ja, det är ju det, därför unga tjejer blev scoutade så tidigt. För att de flesta, likt mig, hade inte kommit in i puberteten. Och sen började du komma in i puberteten och få former och så. Vad känner du då om det är ett sånt tryck om du vill fortsätta vara modell? Börjar du äta och banta eller vad händer? Jag fick börja få former typ när jag var 17 kanske. Och det var då agenturerna började gå emot mig lite och säga, men du börjar bli lite stor där och det här funkar inte i branschen. Och först blev jag jättearg. Men något år senare så gav jag en chans. Men det resulterade i ätstörningar. Vad menar du gav den chansen? Att du började anpassa dig till deras krav? Ja, jag anpassade mig till deras. Och vad gjorde du då? Först började jag träna och det gick bra till en början. Men jag tänkte att ju snabbare jag får rätt mått, desto snabbare kommer jag få jobb. Så då, ja, men jag tränade jättemycket. Åt ingenting i princip. Kanske käkade ett äpple om dagen. Och så gick jag dagar. Alltså jag har lärt mig att inte äta. Och hur mådde du när du äter ett äpple om dagen? Alltså, man går in i en slags bubbla. Och man klarar av det. Men sen när bubblan väl spräcks och man får lite perspektiv på det hela. Det är då man inser att man har förstört sin kropp. Men du måste ju vara trött och utmattad och svag. Ja, jag förstod ju att det var därför. Alltså jag mådde jättedåligt och var deprimerad. Sen så bara, ja men, när jag läste om Frankrikes smalförbud, det var då jag bara insåg, men vad håller jag på med min kropp? Och då mådde jag, så började jag äta mer och då mådde jag bättre. För det är några länder, Israel, Italien och Frankrike, där man har haft en gräns där det gäller BMI för att få bukt med det här. Precis. Men du, här i Sverige är det inte så, utan här fortsätter det. Här fortsätter jag. Ja. Och du blev till slut, vad jag förstår, arg på hela den här grejen. Var det därför du gjorde det här? Ja, alltså, sen jag gjorde ett uttalande om Frankrikes smalförbud också. Och det var i början av det här året. Mm. Och sen dess har jag väl alltid varit lite smågrinig på branschen. Man har alltid tyckt att det har varit en sjuk bransch. Mm. Men så det var det först när min 15-åriga tjejkompis som är precis där jag var för 5 år sedan. Mm. Hon har inte fått några kurvor än och det ena med det tredje och hon är jättesmal. Och hon säger, nej men jag måste sluta som modell för jag måste gå ner 3 kilo. Jag får panik och hon är smalare än mig. Mm. Och då kände jag att hon är 15 år och hatar sin kropp. Det här är inte okej. Mm. Så jag ville visa världen att kolla hur sjuk en del av branschen är. Och du fick en enorm respons. Jag fick jättemycket respons. Jag är så tacksam att så många har uppmärksammat det. Mm. Vad har du fått för reaktioner? Många mammor som har hört av sig och sagt att de är jättestolta över mig. Att de ska visa det för sina femåriga dotter till exempel. Och det är killar i olika åldrar som tycker det är jättebra också. Att jag står upp för mig själv. Och sen är det massa unga tjejer utomlands över hela världen. För du har gjort det på engelska också. Där är det 4 miljoner och väldigt många i Sverige också när du har gjort det på svenska. Jag tänker också på, det har varit dödsfall, modeller som har levt som du på ett äpple om dagen eller några salladsblad som har fallit ner. Vi hade ett dödsfall där en kvinna föll död ner på catwalken och hjärtat orkade inte mer och sen hennes syster. Alltså ingenting av det här verkar ju stoppa den här utvecklingen, det är ju det man undrar. Mm. Vad är det, hur långt ska det behöva gå? Jag vet inte. Det finns ingen bra förklaring på det, känner jag. Nej. Det är bara sjukt och man vill bara skaka om hela modellbranschen. Och Hur tror du att bilderna ser ut i huvudet på dig nu? Vill du fortsätta som modell? Jag vill absolut fortsätta som modell. Jag tycker det är jättekul. Det är ju någonting jag är bra på och det är någonting jag tycker är kul, som sagt. Men jag tänker inte fortsätta som modell där folk säger åt mig att ändra på min kropp eller att be mig att gå ner i vikt. Mm. Jag tänker gå mitt eget race och hitta folk som vill jobba med mig för den jag är. Mm. Och då är det typ en sån modellagentur som du har? Mm. Ja, precis. Mm. För i mina ögon så är du, Agnes, fortfarande en väldigt smal person. Mm. Det är det som är poängen. Mm. Hur ser du på Agnes? Jag är för smal. Alldeles för smal. För smal, säger du? Ja. Mm.
Och vilken storlek? Äta upp det lite. Så för du vill ha ännu mer... Men jag vill ha sund. Jag vill att de ska må bra. Alltså äta bra, träna bra. Alltså, det finns ju pratat mycket appartister som rakar sig i ansiktet för att du får ju mer behåring i ansiktet när de svälter sig. Alltså det är så extremt. Så när man får de här svält- eller ätstörningsproblemen så börjar håret växa i ansiktet? Ja, och då rakar de ju i ansiktet. Hur långt gick det för dig? Fick du anorexia? Nej, det fick jag inte. Men jag har fick väl ätstörningar, men han stoppade innan det gick för långt. Mm. Helt enkelt, men jag fick aldrig anorexia. Här är ju du, ser man en bild på dig där du är ännu smalare. Mm. Och det tyckte de att, då tyckte de också att du var för tjock. Ja, det var också, då fick jag också ett raseriutbrott. Men... Hur säger de? Alltså, det är ju ofta så att utländska agenturer, om du vill, ska signa med dem eller kunder. Så får de se en bild på dig och de, ja, men ofta säger de, vi tycker om Agnes, vi vill köra med henne. Vad är hennes mått? Och då skickar de måtten och då är det, nej men... Mm. Sorry, men vi vill inte jobba med henne. Och det är typ storlek 32? Ja. Som är det mått som anses vara ett idealmått? Ja, men du ska vara ungefär 87-88 centimeter runt rumpan. Och sen runt midjan ska det vara 59-60. Mm. Och ungefär. Det är ingenting? Nej, det är jättesvårt. Hur mår du idag? Jag mår mycket bättre. Ända sedan jag skrev om Frankrike så har jag mått mycket bättre. Jag äter precis vad jag vill och jag tränar på mitt sätt. Och, men jag skiter i att ständigt tänka på kalorier och räkna kalorier. Och jag mår jättebra. Mm. Är det en stor frihet att bara få vara och äta precis vad man vill och göra vad man vill? Ja, det är... Det låter som du har varit fången nästan förut. Ja, men det låter lite så. Och det, men det är ju, alltså jag kan bara klandra mig själv, för jag har ju själv valt det. Jag har ingen som har tvingat mig. Nej. Så det är ju, jag kan bara klandra mig själv. Men ja, det känns jättebra nu. Men du får du vara vaksam då på det här, för de här bilderna finns ju i ditt huvudfag kanske. Ja, nej, men jag har en jätteskev bild på min kropp. Ja, fortfarande? Ja, jag tycker det är jättejobbigt. Det var lite jobbigt att stå där i spegeln förut. För att jag tycker det är jobbigt, men samtidigt vill jag visa folk att kolla hur sjukt det är. Kan vi tillsammans göra någonting åt det här? För dina ögon ser ibland också att du tycker att du är för tjock. Ja. Så det är det du måste försöka vända. Ja, men jag fightas med det eller kämpar med det varje dag. Lite så. De som du har mött då, Madeleine, är det kvinnor som har samma bild i huvudet av att man är kritisk och självkritisk och är sådär fördömande? Många kommer in till på casting när jag har det. Och är supersmala och vissa är till och med skärsår över armarna och sen blir min största dröm att bli modell. Och, alltså det är hemskt. Är det bara tjejer eller ser du att det är... Nej, det är många killar också, fast även de är många smala. Mm. Men där är oftast mer vältränat. Men hur ska du få med i branschen då? För du är ju lite persona non grata vad jag förstår i branschen. Mm. Du har tyckt att det här är helt snett och vill ta en diskussion om det här och stoppa det här. Men det är, du får inte med dig några. Nej, alltså jag har ju fotografer som jag har jobbat tillsammans med som jag även har kritiserat lite på grund av hur smala modeller de använder. Men även de nu har mejlat mig efter modveckan som var och sa att nu har till och med jag reagerat på hur smala för modeller det är. För du tyckte att det här var värre än någonsin som det var nu på modveckan i Stockholm? Ja. Det är ännu värre trots den här debatten? Ja. Mm. Och nu har fotograferna reagerat? Ja, nu har fotograferna reagerat också. Mm. För det måste ju komma ifrån branschen själv, annars tar det aldrig slut det här. Nej. Ja, jag hoppas att många tittar på och fortsätter att titta på ditt budskap som ligger på Facebook. För det har betytt mycket tror jag för många. Ja, hoppas jag också. Ja. Lycka till båda två med ert arbete och vi ska ju naturligtvis följa det.